Marknaden för laddbara fordon växer fortare än förväntat. Om du vill ta tillvara på affärsmöjligheterna som skapas är det rätta tillfället att göra det nu. Hur? Låt oss visa dig. Powered by Virta-nätverket för laddning av elbilar växer kontinuerligt och ger dig tillgång till tusentals potentiella kunder i fler än 30 länder. Med vår mobila app som är varumärkesanpassad för dig kan dina kunder enkelt hitta dina laddpunkter med ett enkelt klick. Virta låter ditt företag stå i fokus. Ditt varumärke visas för dina kunder under hela resan. Men det är bara toppen på isberget. Låt oss gå på djupet av vad Powered by Virta-nätverket verkligen betyder för dig. Hållbar laddning och att bidra till ett välfungerande elnät är lika viktigt för oss som för dig och dina kunder. Men förnybara energikällor kan skapa obalans i elnätet. Vi tror att elbilar är den smartaste vägen för att bidra till produktion av förnybar energi. Med V2G-teknik kan vi använda elbilar för att balansera elnätet. Den lagrade energin kan skickas tillbaka från bilen till elnätet och sedan användas där den behövs som mest. När efterfrågan på elbilsladdning växer har ditt företag möjlighet att växa med den utan att behöva investera i dyra eluppgraderingar. Du kan helt enkelt utöka din laddinfrastruktur med hjälp av våra lösningar för smart energihantering genom att optimera mängden energi som levereras till dina laddare. Som du ser erbjuder världen av laddbara fordon stora möjligheter för dig att framtidssäkra din verksamhet. Men den döljer också en rad komplexa utmaningar och kostnader. Att installera laddstationer, sköta underhåll och service, bygga en IT-infrastruktur, administrera betalningar och fakturering, erbjuda elbilsförartjänster, hantera roaming-integrationer samt säkerställa att lagar och förordningar följs. Vi är här för att förenkla allt som är komplicerat så att du slipper. Och det är vad Powered by Virta innebär för dig. Virta. Ta ansvar för morgondagen.